Sverigedemokraterna som avslöjat. Därför vill jag lämna ordet till Jörgen Fogelklou som kommer från Sverigedemokraterna här i Göteborg. Ja. En av dina medlemmar var en av de utpekade i den här artikelserien. Hon sitter fortfarande kvar. Ja, det är klart hon sitter kvar. Jag har pratat med henne och hon säger till mig att hon inte har skrivit de här kommentarerna. Och nu sitter vi här och pratar om rättssamhället. Och det, vi har ju en rättsstat i Sverige och där måste det här gå inom domstolen. Vi kan inte hänga ut folk. Vi kan inte ha en grupp som kallas researchgruppen som utnämner sig själva som Sveriges Stasi. Att de ska vara både åklagare, domare och böder. Men vi har ju pratat med Expressen och deras publicering. De känner sig säkra på den, de känner sig säkra på uppgifterna. Då får man ju prova detta i en domstol. Jag har ju sagt henne att jag tycker att hon ska stämma Expressen. Och jag tycker att alla som oskyldigt blir utpekade också ska stämma den här tidningen. Och du litar på henne i det här fallet, tills något annat? Över den här organisationen. Jag måste naturligtvis lita på mina medlemmar när de kommer och pratar med mig och jag ställer en direkt fråga till dem. Jag får bara fråga, för det finns ju alltid en och en och en och sådär. Ja. Men när det är ju 8 stycken man har lyft fram och tittat på. 4 av dem har gått och tyckte väl då kanske att de hade skäl att göra det. Då kanske man har hittat rätt. Det vet inte. Jag kan bara uttala mig i det här enskilda fallet för det är henne jag har pratat med. Och hur många sådana enskilda behöver man innan det blir om du vill prata nu att det var 8 stycken av, jag tror att man sa att det var 6 000 man hade. Det var alla nämndemännen. Ja, det här var de, alla man hittade. Det är som promille. Sådär. Vi har ökat från 5,7 till 12,7. Vi är idag 17 000 medlemmar. Vi har alltså ökat exponentiellt. Vi tar vandel. Men nu, alla man avslöjade var föreslagna av Sverigedemokraterna. Ja. Och det är har det jag ni säger. Har haft problem med den kulturen? Nej, vi har haft en fantastisk ökning av medlemmar. Vi har ingen åsiktsregistrering. Vi har en vandelsförsäkring. Vi pratar med dem. Jag pratade med en kvinna som har varit med i ett före detta regeringsparti i 38 år. Hon sa till mig så här att vi har också stollar i vårt parti. Men vi hinner få tag i dem på gräsrotsnivå innan de får ett förtroende. Och där ligger vi ju efter i vår organisation naturligtvis. Så ni har fler stollar som kommer in? Nej, vi har lika många. Ja, man kan väl kanske säga att det finns en och annan som kanske slipper igenom. Men vi jobbar ju stenhårt på detta. Okej. Vi har ju massor av nämndemän här ikväll faktiskt. Men hur ser du på att vara nämndeman och när nämndemanna kollegor då framträder i såna här sammanhang? Alltså jag tycker det är fruktansvärt. Jag tycker att om nämndemän är främlingsfientliga eller rasistiska så hotar det ju den rättssäkerheten som en domstol ska ge. Om man till exempel är ett asylärende och en person kanske inte får asyl som egentligen borde få det enligt gällande lagstiftning. Och det finns ju sådana fall. Så är det ju fruktansvärt och det borde ju absolut inte vara så. Och jag tycker att det behövs snarare en mångfald inom nämndemannakåren. Att man kanske borde söka sig bortom de politiska partierna. För visst var det så att du räckte upp handen och ville bli nämndeman just för att balansera det som du tyckte när Sverigedemokraterna kom in. Precis. Du sitter ju bredvid en faktiskt, Håkan. Ja. Det var Sverigedemokraterna som föreslog dig till nämndeman. Jag blev nominerad via Sverigedemokraterna, ja. Kan man lita på er eller kommer vi hitta fler sådana här? Alltså, vi måste ju börja från början här. Alltså, när vi är nämndemän så är vi faktiskt opolitiska. Alltså, hela nämndemannauppdraget. Vi är föreslagna, men vi är valda utav då, i det mitt fall, som sitter i regionen. Och hela nämndemannauppdraget är opolitiskt och jag tror att vi är faktiskt så pass professionella att du kan skilja på dina politiska åsikter som vi kan ha på ett ställe och när vi sitter i nämnden eller i rätten att vi då dömer vi utifrån det vi ser där, de fakta vi hör där och de vägledningarna vi får utav de juridiska domarna. Så tycker du inte att det spelar någon roll vad man ägnar sig åt på nätet på fritiden? Naturligtvis. Stollarna som vi pratar om, ingen vill ju ha stollarna. Okej. Jag vet, Sven-Erik Alhem, efter många år som överåklagare och också brottsofferjourerna, du har flera perspektiv på rättsprocessen, så har du landat i att du vill bara ha proffs i rätten. Ja, men jag är en sann demokrat samtidigt, så det innebär ju att nu vet vi att det ska finnas kvar nämndemän. Och då menar jag att då måste man göra det bästa möjliga. Nu vet vi, det säger du, därför att den senaste parlamentariska utredningen landade i det. Har landat i det. Mm. Och då måste man acceptera det. I grunden tycker jag att man inte ska ha nämndemän, i vart fall inte i hovrätterna efter processreformen 2008. När man fått ett överprövningsförfarande istället för omprövningsförfarande. Men om vi återvänder till att vi nu ska ha kvar nämndemän i vart fall i tingsrätt och sannolikt också under en tid i hovrätterna. Då ska man ändra systemet så att man klipper banden totalt med de politiska partierna. De politiska partierna ska inte ha ett enda dugg inflytande i vilka som ska bli nämndemän. Istället ska var och en
ha en frihet att kunna ansöka om att få bli nämndeman. Och vem tar emot den ansökan? Till exempel Domstolsverket eller de domstolar som ska ha nämndeman. Och då skickar man in sitt CV, referensuppgifter, och sen inhämtar man brottsutregisterutdrag. Man har anställningsintervjuer med dem. Och okay, då får man någonting som är som helt parti- här redan. Jag vill lämna ordet till Rickard Westman faktiskt. Vad säger du om ett sådant förslag? Nej, men jag tycker det är klokt det som Sven-Erik säger. Att nu har vi faktiskt haft en parlamentarisk utredning, så nu är det inte läge att ha den här debatten. För den här debatten i sig blir ju väldigt skadlig för förtroendet för rättsväsendet i slutändan. Vi får återvända till varför vi har nämndemän och varför Sverige tillsammans med övriga Västeuropa. Men skulle du vilja anställa? Jag tycker så här, att det där blir förfela hela uppdraget som nämndemän. Eftersom man ska ha ett förtroende någon annanstans än just hos staten eller hos domstolen. Man ska komma ifrån en annan förtroendebas. Och vi har nämndemän just för att vi ska ha den här inblicken och inflytandet över domstolarna och dömandet. Varenda gång vi då till seriösa jurister tittar på detta. Man följer debatten på Twitter och i kvällstidningar. Det här är ju också en kvällstidningsdebatt. Och varenda gång vi tittar på den här frågan seriöst i utredningar och seriösa jurister som skriver liksom rättsutlåtan längre än 144 tecken, då kommer man fram till att vi måste ha lekmannainflytande, precis som i alla andra länder. Eftersom det ger ändå en rättstrygghet för den tilltalare att veta att han har någon form av rättssäkerhet. Tittar man på Danmark så är det så att ju högre fängelsestraff man ska ha, desto fler nämndemän, desto fler lekmän. Det är alltså så att de som argumenterar för att sänka antalet nämndemän och lekmän, de argumenterar egentligen för lägre rättssäkerhet.